Är du spänd på det vi ska göra nu? Jajamän. Morgan Ola-Conny, som egentligen jobbar på hygien- och livsmedelsavdelningen, ska idag hjälpa till på en annan avdelning. Hejsan! Kundtjänst. Vad får ni för frågor? Vi får ju många olika frågor. Mm. Om det är någon som står i kö. Ja. Då trycker man där. Ja. Men hur ni tröstar barn och sånt där, det vet jag inte hur det går till. Är det så att vi har barn här, så delar vi ut en liten tröstgrej eller vad man ska säga. Leksak här då. Har du blivit korttrappad någon gång, Ola? Det kan jag säga att det har jag blivit. Och då kom jag bort på en väldigt, väldigt stor marknad. Och det slutade med att polisen fick fatt i mig. Det var en känd person som var där också. Det var Tore Skogman. Så fick jag en autograf av honom också. Nu har du fått lite kunder här nu. Ja. Så nu tar jag över här nu, tänkte jag. Vem ska vi ropa? Johanna Mårtensson. Förlåt? Johanna Mårtensson. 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 Ja. Johanna Mårtensson. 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 Johanna Mårtensson, ja. Och du heter? Alexander Mårtensson. Då ropar jag på henne. Man vill ju ha klart för sig att det blir rätt namn. Ett kundmeddelande till Johanna Mårtensson. Ja. Mårtensson. Hur känns det, Ola-Conny? Ja, men det känns bra. Är du nervös? Nej. Hela varuhuset ska höra din röst. Ska jag verkligen ropa nu? Ett kundmeddelande till. Alexander. Nej, nu får du inte blanda ihop det, vet du. Förbannat också. Ett kundmeddelande till. Johanna Mårtensson. Mårtensson. Vänligen gå till kundtjänst vid ingången. Där Alexander Mårtensson. Mårtensson. Pan, vänta. Hur kändes det? Hur bra som helst. Man måste tro på det man gör. Men visst kan man göra fel, att kanske ropa fel, men det gör ingenting. Det går att göra om det i så fall. Ja. Ja, jag tar med min kundvagn. Ja, har du skrivit upp ditt nummer på den? Jag tror att det var 4335. Jag ropar upp den så får vi se om vi kan hitta den. Ett kundmeddelande. Om någon ser kundvagnen med nummer 4385 vid sportbaren, var vänlig kontakta personalen. Jättebra. Ja. Hittar någon mer kund? Nej, det är ganska lugnt för tillfället.